Nej men, nej men, tjejerare! Och välkomna till en ny video av Star Wars Battlefront här på RNG. Det är jag som är Dr. Ottan, eller Noah. Och det är jag som är Rasse Johansson, eller Rasse. Ja, och idag så hade vi tänkt att köra lite Hero Modes för att yes. Det är riktigt kulare. Det är kul. Om du också, då blev det en Hero Hunt här. Det blev det, ja. Mm. Men det kan vara lite långtråkigt, men det kan också vara kul. Mm, nej, vi får se. Vi får se helt enkelt. Game started. Mm, detta kan vara lite irriterande så här, för då är det bara en som är Hero liksom. Aha. Nu ska vi se. Vad är det vi ska göra? Vi ska bara döda folk, eller? Vi ska bara döda folk, ja. Jag tror inte att det finns två olika sidor mer än att man ska döda. Nähä. Mer att man ska heroes. Döda. Mer att man, alltså, den andra heroen. Precis. Och sen den som får mest såna här XP-saker blir hero igen. Aha. Skjut inte mig, är den snälla. Oh, där var en bomb. Ah, jag dog. Och jag vet inte vad som händer för att jag är stuck i landningsskärmen så att säga. Stuck. Stuck är du. Ja, jag är stuck. Vad får jag? Ja. Det vet jag inte, jag tittar aldrig på det. Nej, jag bara undrar ifall du visste eller så. Nej, jag vet inte. För jag har ingen aning överhuvudtaget. Nej, inte jag heller. Hur så? Nej, jag bara undrar. Ja. Inget särskilt så. Nej. Så kan det vara ibland. Ja. Tycker inte jag hitta så många såna här snubbar som är. Jag tycker att det är väldigt snubbtomt också. Alltså. Du har kommit in? Nej. I spel här. Nej, då det är väldigt snubbtomt. Ja. Det måste fast jag har ju en snubbe. Ja, jag har ju dig. Just du är ju snubbe. Jag är en snubbe. Ja. Men då så har jag ju en snubbe. Det har du. Ja. Alltså, man blir perfekt. Dödad hela tiden. Ja, vad hade du förväntat dig? Att du skulle bli skonad hela tiden? Det hade jag förväntat mig. Nej, men vi skonar honom. Han är så jävla dålig. Så. Tänkte jag. Kom igen nu då. Kom och visa dig. Jag kommer byta vapen innan jag börjar här. Alltså. Nice där. Nu kör vi stenhårt. De här är ju skitdålig står vi. Var är du? Vi ska se. Nu ska vi ha shockblaster. Den. Och sen så vill vi ha den handen. Så. Oj. Puff. Push up and get moving. Mm. Aj, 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 aj. In the face! Precis. Alltså, Nej men vad i... One shot. Hur i... Ja, ah, där är du. Varför är du grön? Det vet jag inte.
Är det för att du inte är min partner längre eller? Det kan det vara. För att du är liksom bara grön. Ja. Alltså vi borde samla ihop något gäng någon gång och bara köra. Ja, det borde vi göra. Gäng så här. Nu startar vi dig. I ett party. Ah. Och där var han. Det gjorde han. Ja. Fick jag inget för att jag sköt honom en gång? Man brukar ju få jättemycket för det. Nej, man får typ 50 fick jag. Varje gång jag sköt honom lite. Ja, men då borde jag ju fått någonting. Jag sköt honom. Där har jag gått upp i level, härligt. Men du kan liksom bara säga till mig så här. Använd den här, ser du snäll. Och ja, just det. Jag ja, bara använder typ den. Blablabla. Jag kan använda Jyn Ursus pistol nu om du vill det. Jaha, alltså, vi väntar bara på next tier, men jag har ju inte ens åt sikte eller något. Nu. Du är dålig, Rasmus. Ja, det är bara för att vi väntar på vår hero. Ja. Han är åt det här hållet. Ja, jag är fortfarande på round summary här, så... Ah. Han ska vara precis här. Då är han över oss där. Vilken bana? Det är den, jag vet inte vad den heter. Beskriv. Det är en typ liten stad på ett litet berg eller slott. Det är en typ ökenbana eller ruinbana med massa berg. Det var väl typ samma som vi hade innan. Nej. Nah. Jag tror du menar Goa Zone Badlands, typ. Det är kanske jag menar. Eller så är det Raider Camp. Typ. Eller något. Ja du. Mm. Internet är supersegt. Nu ska vi se, där har vi en. Här ska vi ha någon bättre grej. Man får inte göra så. Nej. Nej, så får du inte göra, Asmus. Det blir dåligt då. Var är han nu då? Är han död? Ja, bra. Det hade varit en hero. Jag har inte ens kommit in. Ah, nu kom jag in. Ja, precis den. Det var precis den jag tänkte på. Yes. Bra gissat och kanske bra förklarat. Jag vet inte, det kändes inte som någon direkt uttömmande. Jo, men alltså, det är en stor sån här... Ja, Chewbacca, nej. Det är en stor bil, typ. Eller, ja, det är det kanske. Något skepp och sånt, ja. Men jag kan köra med den här A180. Ja. Det är Jyn Ursus pistol. Jaså, oj. Där var du. Oh, han är typ död. Kom igen, döda honom. Partnerstart. Hoppa upp här, det går inte. Och så står det bad connection. Aj då. To the server. Hela skärmen. Han är död, gött. Oj. Jag ska slå på dig så står. Jag gjorde skit lite damage, men det är okej. The rookie is down. Nu ska vi se. Nej. Okej, nu ska vi se, var är han? Han är här uppe. Jag har ju en sån här sniper. Jag har ju en sniper här som jag vill använda. Aha, en sniper. Ja, som gör så här massive damage, typ.
Ska han hålla på där inne eller? Ja, jag får flytta på mig. Tydligen ska han det. Väl, väl, väl. Han ska ju vara här. Eller här, där. Hur går det för dig? Noah! Mahip, han försvann. Ah, ja, jag fortsätter väl. Det gick inte så bra det. Ja, så nu är jag tillbaka. Där är jag. Jag fick bara ett litet telefonsamtal för från fassan här va. I see. Är han inte hemma? Nej, men de är syrarna disco. Så det blev lite där då. I see. Så hon skulle ha hem lite kompisar ikväll då. Oh, jag dödade nästan honom. Han har inget liv kvar nu. Så bara skjuta honom en gång sen död. Ja, vänta här så ska du få se. På Noah Gustafsson som han kommer äga skiten ur honom. Trodde jag. Han är död, gött. Här, titta på honom. Jag har näst mest bakom damage. Bakom dig. Hej, hej. Näst mest damage. Åh, jag är så nära. Nu vill jag bli sån där grej som Luke Skywalker. Luke Skywalker is present. Var är han då? Han är peasant, bonde vet ja, du. Ja, men var är han för någonstans? Där, oj, det gick snabbt. Han är närvarande, han. Han är närvarande med. Han är överallt. Jag ser vad han är, bara att jag vill liksom... Jag vill få in ett skott med min lilla fina pistol. Det vill du. Eller, ja, nu är det ju ett gevär då, men man kan säga att det är en pistol också. Aj, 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 aj. Kom inte hit. Kom inte hit, sa jag. Skywalker has been defeated. Yes, nu ska jag bli en hero. Nej, men vad fan. Jag får välja. Okej, okay, vilken du får... ska jag vara? Vad har du att välja på? Han Solo, Princess Leia, Chewbacca... Jyn Erso. Jyn Erso, okej. Okay. Det är fint överallt. Du blev en hör nu, Rasmus. Mm. Track her down and finish her. Finish her power. Off. Vad har jag för powers? Ja, men jag dog ju direkt. Vad är det här för skit? Man är så jävla... Ja. Dålig. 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 Det var inte en bra snubbe som du valde åt mig. Nej, men du ska veta vilken som är en bra snubbe. Har du aldrig köpt med dem? Jo, but jag tycker att hon är en bra snubbe. Nu är den här bakom mig. All right. Oj, oj, oj. Nu är den snubben. Ah! Bakom mig.
Jag tror att jag ska ta min lilla tjockblästa här. Alltså, jag älskar den. Den är så bra mot Heroes. Den är det, ja. Den är så här jättemycket damage på kort avstånd. Alltså, han slår ju mig. Och jag vill inte att han... Är han död? Ja. Jag bara skjuter honom i huvudet så här bara, Jag fick inte göra någonting mot honom. Inte? Nej. Waiting for hero selection. Ja, men jag tror vi avslutar det här avsnittet här. Yes. Ja, men det kan vi göra då. Ja. Så, ni får ha det så bra. Yes. Så får ni ju, om ni gillar det här avsnittet då, trycka på en liten knapp där nere. Mm. Annars så får ni ha det så bra då, precis som jag sa nyss. Och så hörs vi i nästa video. Vad det nu blir, Minecraft, Star Wars Battlefront. Kanske något annat. Vem vet? Ja. Hej då. Hej då.